Om du har en filmfil som krånglar kan gratisprogrammet Handbrake ofta lösa problemet. Det kan till exempel handla om att din film är för stor för att ladda upp eller att den inte funkar som den ska efter uppladdning. Handbrake klarar av att fixa de allra flesta typer av filmer oavsett om de är inspelade med mobil, PowerPoint eller Zoom. Och det som händer är att Handbrake konverterar, alltså räknar om din filmfil med standardinställningar som förhoppningsvis fungerar bättre. Programmet laddar du ner själv. Sök på Handbrake så bör du hitta den här sidan. Normalt känner sidan själv av vad du har för dator och den version som föreslås är den som blir bäst för dig. Men om du skulle behöva en annan version så finns det fler alternativ under Downloads. Ladda hem den version som är avsedd för din dator och installera den. Om du har Windows kommer du även att få upp ett meddelande om att du behöver installera Microsoft.net Desktop Runtime. Och i så fall följer du de anvisningarna. När du väl har programmet installerat är det enkelt att använda. Antingen kan du klicka på knappen File för att öppna din fil. Eller så bara drar du in din film och släpper den i programmet. Du behöver välja var din konverterade filmfil ska sparas. Jag har gjort en mapp på min dator som jag kallar Färdiga filmer. Så jag tar och letar upp den mappen genom att klicka på Browse. Jag lägger också till HB i filnamnet för att jag ska komma ihåg att detta är en fil som jag har konverterat med Handbrake. Sen är det dags att välja profil eller preset. Och väldigt ofta så funkar det med att använda standardprofilen. Den som heter Fast 1080p30 med ett litet default inom parentes. Så börja med att testa den. Och skulle du behöva krympa ännu mera så föreslår jag i så fall den som heter Very Fast 720p30. Men jag tar defaultprofilen. Och då är två enkla inställningar gjorda. Jag har valt plats och spara och jag har valt vilket preset jag vill använda. Och sen är det bara att klicka på knappen Start Encode. Och låta programmet jobba. Och det kan ta en stund för det är ju mycket information som ska bearbetas. Men håll koll här i programmets underkant så ser du när din film är klar.